Oj, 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 oj. Och debatten om avstånd från planen blossar upp på nytt, kan man väl säga. I'm okay. Will you catch me when I fall? Headshots strax efter det. Bäst att inte yttra sig. No way! Morgon hade firma matchklockan nu. Ja. Ta med en. Att inte distraheras av MC-paraden. Det är svårt naturligtvis. Det är ett otroligt muller. Bluff. Vet du, domarna häng på, vad fan heller. Vet du, domarna häng på, det här är ju vi själv, vad fan. Ja, vi har ett mål på chans, så kan vi inte skylla på domarna. Nej, nej, nej. Humiliated. No way. Så där man får försöka glädjas åt nu. No way. Schysst hemåtpassning där. Lysande. Lysande säckan. No way. Akrobatiskt. We're back in the loop. Han tog mig ju röven. No way. Tydligen någon avbytare som visar framfattaren lite för mycket i paus. För många skott i krysset. No way. Min vän Shaken i Stureby. No way. Palle! Han är igång igen. Klart att målvakten hade en åsikt. Blänket, Micke. Nu hjälper det riktigt vad en köta gubben hittar på. Han tjötar på. Jajamän, det kom köta gubben igång igen. Nu instruerar han Patrik också.
få dessa stekare på bänken. Unintentionally good. Det blev årets grej, men han var lite för fötterna var lite för smarta för huvudet. Fredrik Johansson klass. Sådan. Patetisk översättning. Jo, benskyddsträffare är mycket sanna i sexan. Har de någon variant här kanske? Förutom att klia sig i röven. Ja, det är nästan Emil Lindström nivå där i lekfullhet och arrogans. Kuknertagningen kan man inte rekommendera i det läget. Alltså så jävla korrupt han är. Helvete då. Det ska komma en ego mer gester. Oj, vilken grej. He will get no children.